Hej, jag heter Fredrik Wells och är produktchef på D-Link. Navet i ett nätverk är en trådlös router. Idag ska vi titta på routrarnas router, den grymmaste routern som finns på marknaden. Den miljövänliga DIR 855, Quad Band Wireless N, 300 megabit plus 300 megabit. Förpackningen innehåller manual på CD-skiva, 3 antenner, eladapter, ett ställ, router, nätverkskabel samt skruvar för att kunna fästa routern på väggen. Den här routern passar alla internetanslutningar och den kan få en hastighet på upp till 1000 megabit, både på WAN-sidan och på LAN-sidan. En genomströmningshastighet på 331 megabit per sekund som är helt outstanding för torrentstankare. Quadband-tekniken innebär att du har 4 trådlösa lägen. 11G, 11N på 2,4 GHz, 11A och 11N på 5 GHz. Vilket betyder att du kan separera ditt nät så att de mest internetkrävande datorerna kan koppla sig på 5 GHz-bandet och resten av datorerna kan kopplas på 2,4 GHz-bandet. Displayen på routerns ovansida visar bland annat statistik, nedladdningshastighet, antalet anslutna datorer samt systemlogg och klocka. DIR 855 har 3 energisparfunktioner. Om du inte har en kabel ansluten, då kommer porten vara helt avstängd. Om du däremot har en kabel ansluten så kommer routern att mäta längden på kabeln och skicka bara så pass mycket ström som behövs. Du kan även schemalägga ditt trådlösa nätverk så att det är avstängt de tider då du inte använder det. DIR 855 Highlights. Trådlöst. Med Wireless N Quadband-teknik får du en kapacitet på 600 megabit per sekund. Prestanda. Med gigabitportar på både WAN och LAN-sidan och genomströmningshastighet på 331 megabit i sekunden så är den ypperlig för torrentfantaster. Miljövänlig, för dig som vill göra ett aktivt val. Och sen har vi nyhet. SharePort kallar vi den. Anslut USB-hårddiskar, minneskort eller egentligen vilken USB-enhet som helst och kom åt den från alla datorer som är anslutna till nätet. Vill du veta mer om produkten så går du in på dlink.se. Men du kan också nå mig på produktchef@dlink.se.